När jag mådde dåligt så fick jag som svårigheter, jag hade svår ångest, jag kunde inte arbeta. Jag, jag låg mest hemma och, och, och var ensam i min egen ångest. Det var, som ett, det var som en dörr som hade öppnat sig och där inne var det ett svart inferno. Jag kunde inte komma ur det här. Jag har försökt att söka hjälp men jag orkade inte söka hjälp. Och till slut så, så, så vet jag att, att man kan ta sitt liv och, och då tänkte jag att, att det ska jag också göra för då slipper jag den här smärtan som var så intensiv i kroppen. Mörkret var definitivt, jag såg ingen större ljusning i min tillvaro. Till och med så glömde jag bort mina barn. Och det var nog det som var det värsta av alltihop.